Hallå gott folk, tjena dig, det är jag igen, det är inte annat, nej det är bara så hela tiden. Ja ni hör ju mosarna skriker i bakgrunden här, det är inte vilka mosar som helst, utan det är ju det här badboskapens jävla fågelungar. Ja, jag är så jävla trött på att höra på de här idioterna alltså. Men skitsamma. Jag fick ett brev idag från en följare som jag ska läsa upp här. Och det låter följande. Så här är det. Min tid på denna planet må vara kort i astronomiska mått mätt, om man så säger. Men hur en regering kan paja så mycket på kort tid är ju bara att jämföra med asteroiden. För cirka 66 miljoner år sedan, ja, det är ju ganska nättid, eller? Allt liv dog nästan ut. Det som händer nu är att allt liv i Sverige dör ut. Vem tar över? Ja, det kan man ju fråga sig. Är det muslimerna eller? Jo, globalisterna som redan äger banker och i stort sett hela världen redan. Vad jag menar på är att dessa personer är så få till antalet att vi lätt skulle få ordning om man tog bort 0,5% inflytande. Det är faktiskt vårt fel att det blivit så här. Jag är själv väldigt självkritisk och en syn på saker och ting. Har jag fel ber om ursäkt, men det är alltid svårt att argumentera med någon som har sitt sinne färdigt, om man så säger. Det finns alltid liksom en mur av oförstående där. Ingen dialog, ingen förståelse. Nej. Vad jag kan göra och vad kan du göra själv? Nej, så här, vad jag kan göra och vad du kan göra är ju själva kärnan i detta. Att titta och knyta näven i fickan hemma hjälper ju inte din granne. Vi måste ju alla samlas för att göra affär, som det heter. Varför gör jag detta brev då? Jag har alltid varit duktig på att ha lyfta andra människor i mina närhet till saker de inte trodde de skulle klara av. Och det jobbet kommer fortsätta. Jag vill vara en röst som uppmanar mer folk till att göra sig mer hörda. Jag vet att många av er sitter där hemma och tittar och lyssnar på dessa medier som Skiffen, Swexit, SOH70 och många fler. Men att tystnadskulturen har blivit så djupt förankrad att regeringen i stort sett kan pissa folket i ansiktet varje dag tillsammans med våra berikande förnedringsrånare är inget annat än en stor skam, enligt mig. Jag håller fullständigt med dig. Du och jag måste börja föra dialog med varandra. Tycker inte du som jag, så måste vi ändå komma överens om en sak till att börja med. Sen efter det så börjar samtalet flyta bättre och bättre. Att skydda våra gränser är min och vår uppgift. Troligen blir jag med detta brev inte längre önskad inom det militära. Inte för att jag på något sätt har gjort fel. Men att kritisera idag är lika med självmord, känns det som. Vi har många duktiga och kompetenta killar och tjejer inom det militära som sliter precis som jag för att skydda vårt land. Fortsätt lyssna på Sheriffen och Kristus samt SA70 och alla andra som jag inte nämnt med namn, men som ni vet finns där ute. För ni som hängt med så här långt i mitt brev är ju inte direkt miljöpartister eller vänsterfolk överhuvudtaget, tror jag. Och till alla politiker som har negativ åsikt om mitt brev, jag har en förhoppning om att ni nycklar till och ser vansinnigt som det är. Jag brukar säga att ni är inte dumma. Ni har bara otur när ni tänker, om de tänker. Med vänliga hälsningar, Stefan Pettersson i Fjärås.
jag måste ju säga det att jag håller med honom i allt han säger, faktiskt det är ju så. Vi knyter händerna i bäcken, det gör jag med byxfickan och det ena med det femte. Och det hjälper ju föga. Det som var det så en gång Joakim på Facebook sa så här att tangentbordskrigare, ja, det är ju jag och många med mig som sitter på kontent och skriver och lägger ut på Facebook och YouTube och för det. Men det hjälper ju inte. Vi måste ju ut i verkliga livet och ta tag i problemet och visa våra missnöje och förakt för de här styrande som vi har. Det här packet och sitter där i Rosenborg i Stockholm. Så länge de sitter där och ingen jävel gör någonting så det är klart de skiter ju i oss. De ser det att de kan göra vad de vill. Tills det briserar en vacker dag så kommer den bomben att brisera, jag lovar. Det kommer inte att bli roligt, för det kommer att hända. För folk har tröttnat på det här jävla diktaturen vi har i det här landet nu. Och allt det andra som ni hör här i bakgrunden här. Gap och skrik och jävelskap och det här med valboskapens ungar. Det är helt jävla sjukt alltså. Men det kan vi tacka Röven och Annie Lööf och MP och allihopa, de här idioterna. Muggen och hela skiten. Åt helvete med dem. Jag säger bara det, åt helvete. Måtte de brinna i helvetet, de här jävla aserna. Hoppas verkligen det. Vi säger så, mina vänner. Ha en fortsatt fin lördagkväll. Klockan är 9:30. Sitter på balkongen här, svalt och skönt. Och solen gått ner. Fan vad skönt. Men ha det så trevligt i fortsatt kväll som sagt, och händerna på täcket när ni lägger sen ikväll. Okej, okay. Tjingeling.